Nej, men precis. Så han behöver inte det. Men där känner jag mig. Det är så kul. Snyggt, Inga. Jättebra jobbat. Tjusigt. Jättetrevligt att uppmuntra henne lite grann liksom, med lite fingrar. Ja, vad trevligt. Nej, men du klar med marken där, så har något steg fram. Åh, ja, nu tar hon lite mer mark själv. Lita på henne som inte känner någonting. Jag måste läsa först. Hon ska sitta och kika fram bland ungdomsbladen. Hoppas han sitter kvar tillräckligt länge. Nej, såklart. Men gud. Ja, det var riktigt. Hur kändes det? Jo, men det var spännande.